Välkommen till TV4-nyheterna. För första gången har vi fått veta i detalj hur mycket pengar varje medlem av kungafamiljen får från staten i så kallat apanage. Det är den del av utgifterna som handlar om representation som vi nu får detaljerade uppgifter om för första gången. Jens B. Nordström, vår reporter, du har tittat på de här siffrorna. Vad kan man säga om dem? Nej, men det är ju, vi har inte hunnit smälta allting än, men det är en ganska mycket tydligare bild av vad som sker inne i det kungliga hovet. Och för första gången så också anger man också de här rambesluten över vad varje de olika delarna av kungahuset får. Och då ser vi här att det är till exempel 8 miljoner till statschefen med gemål. Det är 4,5 miljoner till tronföljaren kronprinsessan Victoria med gemål. Och det är 1,1 miljoner till prins Carl Philip och prinsessan Sofia med gemål. Och det är ju första gången som man har specificerat det här faktiskt så noggrant om hur de här pengarna fördelas. Mm. Och hela apanaget ska vi säga ligger upp över 140 miljoner, lite drygt 145 miljoner kronor per år. Och det är alltså de 8 miljoner går då till kungen och drottningen. Och vad vet vi då? Här kan vi se lite mer exakt vad pengarna går till i våran grafik. Som du sa då, 4,5 miljoner till kronprinsessparet, 8 miljoner till kungen och drottningen och 1,1 miljoner till prins Carl Philip och prinsessa Sofia. Och vi ska säga att prinsessa Madeleine är inte med här för att hon bor utomlands och får inget rambelopp av det skälet. Men vad kan man säga då? Vad är det för pengar som det här handlar om? Vad går de till? Nej, men det här är ju lite grann hopp- och lekpengar om man ska uttrycka sig slarvigt. Det här är pengar som ska användas för klädkontot, för officiell representation, vissa transportkostnader, vissa säkerhetskostnader. Men just när man anger det här, vissa säkerhetskostnader, så betyder det ofta att lejonparten tas någon annanstans i budgeten, utan det är lite saker som tillkommer vid sidan av och en del rent privata utgifter. Så att om man tittar på hela apanaget så är det de stora summorna. Det är ju dels personalkostnader, det jobbar väldigt många människor inom det kungliga hovet och det är ungefär 48 miljoner kronor som går dit. Driften av de 11 kungliga slotten, det är 20 miljoner kronor också, så att de kostar ju pengar att hålla alla de här slotten igång. Så att det är där huvuddelen av pengarna går. Men nu får man för första gången specificerat igen hur man fördelar det inom familjen så att säga. Mm. Och det kanske är rimligt då att det är lite mer då för kungen och drottningen som har mer att göra, kanske kan man tänka då, eller? Jo, men det är väl rimligt att det finns någon sån slags arbetsfördelning, att vem har flest officiella evenemang, vem har flest tillfällen där man måste kanske dra på sig några lite festligare kläder eller lite mer obekväma kläder. Och då verkar det som att den arbetsfördelningen är ganska tydlig, att det är kungen med gemål först, det är kronprinsessan Victoria med gemål sedan, och sen så prins Carl Philip och prinsessa Sofia gör kanske inte fullt lika mycket och får då lite mindre.